man undrar hur du alltid kan se så pigg och strålande glad ut när du är ute och kör dina turnéer runt landet. Tröttnar du aldrig på det, eller? Nej, inte på att spela, men kanske... Du vet, det är rätt många bussresor så. Långa stunder när vi sitter inklämda i en buss. Då är det inte så roligt. Nej. Men just spela, möta publiken, det är alltid lika skoj, tycker jag. Men jag undrar också en annan sak. Som tröttnar du aldrig på någon av de här låtarna nu? Har jag kört dem 49 gånger, eller? Jo. Det finns ju låtar i showen som man tycker är roliga. Och det finns de som man tycker är mindre roliga. Har du någon favorit? Ja, favorit är nog faktiskt Strong Man och How Does It Feel. Alltid lika roligt att sjunga. Det här är väl din första skiva som du nästan sjunger precis allting utom en mening på engelska. Är det dags för utlandslansering utav dig nu, eller? Nej, det är det inte. Den, i och för sig, va? I och med att plattan är på engelska så betyder det att man kan, folk utomlands kan lyssna på dem om de har lust, va? Men du vet, den är gjord för Sverige. Och jag är ute på en lång Sverige-turné så... Nej, det kan jag inte påstå. Men det är liksom en krok ut ifall man... vill pröva. Vi har fått se en lite tuffare Lena Philipsson på den här skivan, tror jag. Är det medvetet? Jo, det är det faktiskt. Du har gjort väldigt mycket mer själv på den här, kanske? Ja, oja, det har jag. Torgny Söderberg och jag har ju producerat den här skivan ihop. Och jag har ju skrivit nästan alla låtarna själv. Och vi bestämde oss, både Torgny och jag bestämde oss för att den här LP:n är min fjärde LP. Den måste vara lite annorlunda. Den måste vara... en utveckling som vi känner att vi är på väg någonstans. Och då bestämde vi oss för att nu ska vi ta steget ganska fullt ut, så mycket vi vågar. Så den är ju mer detaljrik och mer sådär körarrangemang. Det händer saker hela tiden. Den kanske inte är så... Vi har inte valt den enklaste vägen. Men det är jag glad för, va? Det tog väldigt lång tid i studion, men det är desto roligare att lyssna på resultatet. Så att jag... nöjd. Känns det annorlunda att sjunga sina egna låtar mot att göra det som andra har producerat och gjort alltihopa? Både ja och nej, egentligen inte, va? För man håller på att jobba med de här låtarna så mycket så man växer ihop med dem i alla fall. Men tänker man efter så tycker jag det är roligt att det är min låt. Ja, men man går inte omkring och tänker så himla mycket på det. Nej, men ändå så tänker man ju på det. Du har gjort några gånger, har varit med i schlagerfestivaler och så vidare, men du har aldrig liksom gjort någonting som har varit helt ditt, utan det har varit ganska soft har det varit överhuvudtaget. Ganska mjukt och schlager, lite sådär. I och för sig, va? Så har jag ju skrivit låtar till mina andra skivor också, fast inte lika mycket. Men jag håller med, det har ju varit en lite snällare linje. Men det har varit en bra väg för mig att gå. Jag har ju etablerat mig. Jag har ju fått en fast grund att stå på. Och det är jag väldigt tacksam över. För att den här skivan hade jag kanske inte varit mogen att göra för 3 år sedan. Är det en medveten affärsmässighet som ligger bakom alltihop? Det kan man nog säga. Den här plattan kanske var lite, skulle kanske vara lite knepig om det var den första skivan jag kom med som en debutant. Hur många instrument spelar du själv? Nej, jag spelar egentligen bara piano, synt. Några ackord på gitarr. Vet du någonting om stället du ska spela på i Västerås? Ja, vi var faktiskt där och här ställde på när vi spelade i Hallstahammar. Och ja, det verkar trångt. Men det ska nog bli roligt. När du kommer hem på eftermiddagarna, när du kommer hem, vad är det som du lyssnar på då? Själv, musik? Då lyssnar jag nog mest på radion, P3. Sen så... Ja, Mika Paris är en tjej som jag lyssnar på ibland. Lite lagom svart soulmusik. Ja, det är inget svenskt som slipper igenom. Nej, det är väl inte så ofta faktiskt. Det man förvånar sig lite grann över, det var någon radiointervju som jag hade med dig när det stod ett par skor i hallen med storlek 45 på träningsskor. Du ser inte ut att ha så stora fötter. Som 45 är? Nej. Nej, det har jag inte. De är lite mindre mina fötter. Jaha, det passar till mig. Jaha, ja. Vi brukar fråga alla de som kommer till oss om de var ett djur, vilket djur de skulle vara då? Det vet jag, skulle varit en katt. Alltså, varför det? Jag känner mig mest som en katt, i alla fall inte som en hund. En katt, en liten kisse skulle jag bli vara.
Det är så en liten mjuk unga alltså. Mm. Dina mål i livet, är de fulländade nu eller? Nej, nej. Oh, nej, det vore väl för trist om detta om jag redan uppnått mitt mål, absolut inte. Jag vill, när det gäller musiken så tycker jag att jag har mycket kvar. Den här skivan var en dörr som jag har öppnat, va? Mm. Eller en dörr som jag har öppnat lite på glänt, kan man säga. Mm. Det känns som att, det var väldigt roligt att göra den här skivan. Men det känns som att jag har mycket kvar, va? Jag har bara börjat leta bakom hyllan. Mm. Är det så att framgång föder mer framgång eller mer inspiration, nya idéer? Det kan också betyda större krav, så det där är nog både och. Mm. Jag sa det tidigare också, men när du står på scenen och kommer ut på scenen i den här väldigt exklusiva ljusshowen som du har nu, som man blev väldigt förvånad över faktiskt, så tänkte jag på det. Är det så varje gång när man kommer ut och ställer sig att man förväntar sig av publiken att nu kommer det så här, och så står man och väntar på det och har väntat på det hela dagen? Eller blir det slentrianmässigt? Lite slentrian blir det ju självklart, va? För man gör ju samma show från kväll till kväll. Men du vet, det nya ansikten i publiken, det nya människor jag sjunger till, så att jag arbetar verkligen för att det ska inte bli slentrian så det syns. Ja, det får absolut inte synas, även om jag är trött på kanske den och den låten, så det får inte synas. Nej. Utan jag går in för att jag ska se intresserad ut och jag vill att de ska se på mig att vi har kul här bakom. Blir man lite egocentrisk, lite egofixerad när man har gått så långt som du har gjort och bara ägnat en hel del åt sig själv? Eller blir man ödmjuk? Det beror nog på hur man är som person. Det finns olika människor överallt. I och för sig egocentrisk finns det nog risk att man blir. Det tycker jag i alla fall. Men sådana jag har nog alltid varit det ändå. Egocentrisk. Men jag försöker att vara ödmjuk. Jag är liksom, det värsta jag vet är om någon säger att jag är en diva. Då liksom, det är det hemskaste som finns. Vad gör du förutom att sy kläder och spela musik då? Finns det något annat som du har? Jag hinner tyvärr inte mer. Utan det är precis vad jag hinner att åka med. Musiken tar upp hela mitt liv. Det är fortfarande så att du syr alla dina kläder själv också? Nej, inte alla, men så mycket jag hinner. Det är min andra hobby näst efter musiken. Okej. Alltid lika glad. Lite klumpiga ben. Ja, det där ser ut som att vem som helst skulle kunna känna igen dig från den här bilden faktiskt. Det är väl på ett ungefär hur jag ser ut idag. Jag har lite tid att fylla i här. Besvärliga kläder jag hade på mig där. Får tänka på det nästa gång jag får ta på mig så här mönstrade. Men jag ger mig inte. Lite pausmusik. Sen skugga så här. Skugga inte det. Nu ska vi börja skriva. Vi tänkte lämna en låta ut den här tävlingen. Sådär.
things I really didn't want to do. And so I made my mind.